Idag handlar det alltså om tillgänglighetsresan. Vad är det? Och vad innebär det? Så med mig idag har jag Funkas vd och grundare, Lennart Engelhardt. Och jag kommer att dela presentationen så att ni också kan ta del av den medan Lennart redogör innehållet. Så att välkomna allesammans. Lennart, jag lämnar ordet till dig och så att du får köra, och så delar jag skärmen alldeles strax när du ber mig. Ja, du vill bara sätta igång. Hej allihopa! Jättekul att få leda ett sånt här fredagsseminarium. Och som sagt, jag heter då Lennart Engelhardt och jag är grundare och då vd för Funka. Då ska vi bara se här så att jag ser skärmen ordentligt. Se. Ja, ett ögonblick så där. Så ja. Och för de som inte, vi har ju sett att det är ganska många av som är här, jättekul, som känner till oss, som vi känner till sedan tidigare. Men det är några stycken som kanske är nya som inte vet så mycket om Funka. Så jag tänkte inte trötta ut er och berätta jättemycket om oss, men lite grann. Och Funka, vi startade för exakt 23 år sedan. Och utgångspunkten när vi startade Funka, det var ju helt enkelt att vi tyckte det var orättvist att alla inte får vara med i matchen. Och vi har då, så att säga, under de här åren har vi fått jobba med att utveckla våran kunskap för att kunna sprida den på ett sätt som gör att vi kan föra digital tillgänglighet framåt. Och vi finns i Stockholm, vi har ett kontor i Norge, vi har kunder i ganska många länder. Vi är 22 medarbetare och vi är väldigt aktiva och medverkar i all standardiseringsarbete. Det har vi gjort under alla år och jobbat mycket med forskning och innovation. Och så har vi också varit med och grundat det som heter IAAP, International Association Accessibility Professionals. Och hela vårt why, vi använder då begreppet why, det är att alla ska få vara med i den digitala världen, helt enkelt. Ingen ska stå utanför. Och när vi säger alla, då menar vi att för det är många som så att, tror att det är bara en fråga om för personer som så att säga, är klassificerade med funktionsnedsättning enligt den bedömningen då. Men vi vet att jag använder glasögon, man har apparater, så vi bryter armar, vi blir äldre. Så det här handlar om alla människor. Det handlar inte om en grupp, utan det handlar om att alla människor ska vara delaktiga i den digitala världen. Och det vi pratar om är digital tillgänglighet. Det vill säga att alla, oavsett förmåga, ska kunna ta till sig information och utföra tjänster i samhället. Det är det vi pratar om när vi pratar om digital tillgänglighet. Och det som är viktigt är, vår syn på det här, det är att vi är ett litet företag. För vi har hållit på länge och vi är duktiga på det vi gör. Men det är ju inte vi som gör det möjligt, utan det är ju ni som har webbplatser, e-tjänster, appar. Det är ni som når många människor. Och när ni bryr er och vi kan hjälpa er och skapa trygghet i ert arbete. För det är det vi gör. Vi gör det genom er, och det vi gör är att vi skapar trygghet i eran tillgänglighetsresa pling. Och det gör vi då att det som är synligt då, det är de så att säga, tjänster som vi gör varje dag. Och det är att vi jobbar med management, vi jobbar med ledning. Vi har ett antal tjänster som vi kan leverera. Vi kan jobba med stöd, vi har utbildningar, forskning och innovation. Det vill säga, vi är bara experter på det här. Vi är inte experter på någonting annat. Vi är bara experter på tillgänglighet. Men det är tack vare er som det går att göra. Och då kan man ju fråga sig, varför ska vi hålla på med tillgänglighet? Varför ska ni jobba med tillgänglighet? Och då brukar vi säga att det finns tre perspektiv som vi jobbar utifrån. Och det är dels det mänskliga perspektivet. Det är det som det ekonomiska eller nyttoperspektivet. Eller så är det det legala perspektivet. Och det man kan säga då utifrån det som har hänt, det vet ni allihopa, att det legala perspektivet har ökat farten. När vi startade det här 2000, då sa min kollega att ja, men 2003 då kommer lagstiftningen. Då jäklar, då kommer det hända grejer.
Och man kan väl säga att det tog lite längre tid. Vi har varit väldigt tålmodiga och vi har jobbat på. Men det som sätter fart på det, och det märker vi tydligt, och det som har ökat intresset och kanske har ökat ditt intresse, det är det här med lagstiftningen, att det är någonting vi måste göra. Och det här är bara en liten kort sammanfattning hur det började med FN-konventionen kring de mänskliga rättigheterna. Det, i Sverige där vi har funktionshinderstrategin, hur ska vi inkludera människor? 2015 kom ett upphandlingsdirektiv, lagen om offentlig upphandling. 2018 så kom webbtillgänglighetsdirektivet med den lagstiftning som då berör er som jobbar inom offentlig sektor. Och nu ser vi att vi är på gång att få ett tillgänglighetsdirektiv. Det lagen nu är tagen och den går ju igenom lagstiftningen den 28 juni 2025. Och här är en vi får ofta frågan när vi pratar med sådana som inte är så insatta och vill veta mer. Ofta får vi frågan, vad händer om vi inte gör något? Vad kostar det att inte göra någonting? Och, då kan vi, och det vet ju vi att det är inte det perspektivet vi vill. Utan vi vill ju se på det mänskliga perspektivet och också nyttoperspektivet. Men vad vi har sett hittills är då att det är några aktörer som har fått vitesförelägganden. Och det är ju DIGG då som delar ut och jobbar med det när det gäller offentlig sektor. När det gäller den privata sektorn vet vi ännu inte vilken myndighet det blir. Vem som ska bli tillsynsmyndighet, men det får vi reda på. Och vad det kommer att kosta, det vet vi inte heller. Det kommer vi få reda på snart. Så att ja, det om den förändringen. Och då ska vi gå in på det som är, vad gör vi då åt det här? Alltså när vi vet att vi vill ta oss fram till en nivå av tillgänglighet så kan man se det på två olika sätt. Och vi ser det som att det finns det reaktiva arbetssättet och det finns det proaktiva arbetssättet. Och vi noterar här efter så många år som vi har hållit på med det här nu och med erfarenheten vi har av tusentals olika aktiviteter med företag och organisationer så ser vi då att det reaktiva sättet finns fortfarande kvar. Och då kan man säga att det reaktiva sättet är fortfarande att det går till så här att det uppstår ett behov. Och helt enkelt att ja, nu måste vi göra en analys. Pling. Och då får vi ofta ett inkommande förslag här, en fråga. Vi måste göra tillgänglighet. Hur ska vi göra? Och då får ni ju hjälp av marknaden. Det finns ju många duktiga aktörer på marknaden som kan göra tillgänglighetsanalyser. Och då får man en lista, eller ni får en lista över problem som ska åtgärdas. Och på den här listan så finns det rekommendationer. Den lämnas över med varm hand till er som kund. Och det går att få konsultstöd och så kan man också få viss typ av utbildning. Och så åtgärdar man det då pling till utifrån den här listan då. Så helt enkelt så gör man det man ska göra. Man tar listan, prioriterar, får kanske också hjälp att prioritera och så korrigerar man kod och annat som behöver göras. Det som händer dock, som är väldigt tydligt, och det har vi har sett flera exempel på i år, är att man hinner inte riktigt med. För det här är ju en aktivitet bland allt som ska göras på utvecklarsidan och på designsidan och så vidare. Vilket gör att samtidigt som det rättas ena änden så byggs det ny kod otillgängligt kanske av ett annat team. Eller så har man en leverantör då. Och så det blir som på något sätt att det blir inte riktigt bra. Och nu när vi börjar liksom, när kraven på att man ska upprätthålla en viss nivå blir så att säga starkare. Att det räcker inte att göra bara för att man ska göra det. Utan det handlar om att nu måste vi jobba mer långsiktigt. Och det är då vi kommer in på det proaktiva arbetssättet. Och det är det vi kallar för tillgänglighetsresan. Och det andra är också en tillgänglighetsresa, men den kan bli lite skumpigare tror vi. Vi tror att det kommer att vara lite så här. Jag tror att det är skönt att det är lugn sjö istället då. Mm. Och det innebär att vad vi pratar om det är ju att skapa trygghet i att jobba strategiskt. Och du kan gå tillbaka till den bilden innan där. Och jobba proaktivt. Det är det som är skillnaden då, att jobba reaktivt. Tillgänglighetsresan handlar om att jobba, att förutse saker och att orka jobba strategiskt. Och det här är ju jättespännande att få ha den här diskussionen och berätta om det här. För att det är många som vill jobba strategiskt. Men det är inte så enkelt. Det vet ni som är eldsjälar. Ni har fått ansvaret att jobba
men det är väldigt få runt omkring er som är med i matchen kring det, och framförallt är det inte då förankrat i ledningen. Och då kommer vi in på när börjar en tillgänglighetsresa, och då har vi har noterat tydligt att antingen så är det ett ledningsbeslut. Det har hamnat på någons bord, ledningen, som det hamnar kanske på compliance-avdelningen, det hamnar i en ledningsgrupp, och man inser att det här måste vi göra någonting åt. Vi ser att det är på internationella bolag, det är lagstiftningen kanske, man kanske har ett kontor i USA eller ett annat land där lagstiftningen är mer aggressiv, och det blir ganska dyrt. Och då inser man att det här vill vi inte vara med om i Europa, och därför så måste vi jobba strategiskt, därför att vi har så många digitala tillgångar som vi måste gå igenom och vi måste planera det här. Så det är ett sätt vi har märkt att där finns det ett intresse för en tillgänglighetsresa. Och det andra är ju, vilket jag också har märkt, det är när det finns, vilket jag tycker det finns bra exempel på det är när det finns en handlingskraftig och kunnig webbavdelning som kraftfullt tar tag i det här. De är beslutsmässiga och de börjar jobba med sin resa själva och lyckas, så att säga, utifrån det perspektivet ta det vidare internt för att få det att växa. Och där ser vi att det finns två olika sätt att börja, eller det som vi har sett är en tillgänglighetsresan då. Och då är det viktigt att förstå vad syftet är med tillgänglighetsresan. Vad är syftet med resan? Det viktiga då är att man ska förstå, vi gör det här inte för att vi ska bli compliant eller för att vi ska lösa lag. Alltså det är en del av det vi ska komma till. Men det viktiga med en tillgänglighetsresa, det är att göra hela organisationen långsiktigt mogen och oberoende. Det här ska inte vara någonting som så att säga, som externa konsulter ska komma och hjälpa er att göra hela tiden, utan det här ska bli en naturlig del i kulturen, och det här ska vara integrerat i verksamheten, det vill säga man ska bli en mogen organisation. Och sen handlar det förstås om också att inte, så att säga, syftet är att upprätthålla, ni kommit till en viss nivå, så ska den upprätthållas, den ska inte sjunka ner, och för att göra det så måste man göra ett antal aktiviteter. Och sen då att när det blir en shift left här, det vill säga att när vi har lärt oss saker så ska det stanna kvar och bli en del av det hela interna hållbarhetsarbetet, men också att det är en del av kulturen. Så det gäller att orka ha ett mycket större omfång än om man säger då det reaktiva perspektivet, vi gör en analys och fixar problemen. Ja, ni hör ju skillnaden då. Och då kan man säga, vad finns det för framgångsfaktorer för att klara av det här arbetet? Ja, en viktig del, och där måste det börja. Det räcker inte att det är en eller två eldsjälar som gör det här, utan det måste börja med förankringsarbetet, det första som händer. Det är viktigt om man ska göra en, så att säga, en strategisk långsiktig resa, det är att fler är med. Och det måste finnas en förankring, det vet ni, att det spelar ingen roll hur duktiga vi är om vi sitter mitt i organisationen och vi jobbar jättehårt. Har vi inte förankrat, finns inte ledningsgruppen med, så finns det inga pengar med. Och då när det blir problem, så är det första man gör det att man stryker sånt som har med hållbarhet och annat att göra. Och det vi måste förstå också, att skapa ett nuläge. Hur bra är vi? Kan vi det här? Hur ser det ut? Det vill säga, vad är våran mognad och våran kompetens? Och det är klart att det ser olika ut beroende på var i organisationen vi är. Vissa delar kan vara jättemogna, eller finns man i flera länder så kan vissa länder vara jättemogna. Och vad innebär det? Och då innebär det att då måste vi förstå vad vi är och sen skapa då en policy med ambitionsnivåer. Titta på legala krav. Hur ser det ut i Finland? Hur ser det ut i Sverige? Hur ser det ut i Israel? Jaha, det ser olika ut. Vilken ambitionsnivå ska vi ha? Hur ska vår conformance se ut mellan olika lagkrav? Och sen sätta upp en tydligt mål. Så här bra ska vi bli. Så här snabbt, så här bra över den här tiden då. Och sen måste det finnas resurser. Vi måste prioritera det vi ska göra. Vi måste tillsätta resurser och ge mandat. Och sen måste det bli en kontinuerlig utbildning för att upprätthålla. Utan det här så är det ingen idé att man sätter igång. Eller det kommer att ta mycket längre tid. Och det finns risk att man får fallbacks. Okej. Vi kallar det här för förändringsledning eller accessibility change management. Och det skiljer sig egentligen inte från någon annan förändringsresa
Det vill säga att vi är på ett ställe och vi ska någonstans. Och vi ska ta den här resan i etapper på något sätt då. Så det här handlar om förändringsledning. Och då finns det två delar i det arbetet. Och det ena är själva processen. Hur arbetar vi med det här? Och det andra är vilka verktyg har vi i den här processen när vi gör det här förändringsarbetet. Och om vi börjar med utvecklingsprocessen så kan vi bara titta på de olika komponenterna då. Där det börjar, jag tar dem lite snabbt. Vi börjar med att identifiera. När vi har identifierat så gör vi lösningar. När vi har gjort lösningar så genomför vi och vi kvalitetssäkrar och vi bevakar. Sen när vi har gjort det så lär vi oss någonting av det här. Vi itererar först och går igenom det som vi har gjort. Se vad kan vi göra bättre, vad kan vi förändra. Och sen så flyttar vi in det här i organisationen. Och då börjar den här resan då med det som då heter identifiering och diagnos. Och det här är ju egentligen en klassisk nulägesanalys. Och med det som är viktigt i det här då, som jag sa tidigare, det börjar med att ta reda på mognaden i hela organisationen eller delar av organisationen. Där vi får reda på ett antal olika saker, det vill säga hur mogna är vi? Vi tittar på, sen har vi då intervjuer, möten och workshops som ni ska genomföra då och titta på då, gå igenom alla digitala tillgångar. Vad har vi för digitala tillgångar? Hur många tjänster? Hur många appar? Man kan titta på kod. Jobbar vi med legacy-kod? Går det överhuvudtaget att göra tillgänglighet av det som vi har? Eller måste vi göra om allting? Här gäller det att handla om att samla så mycket information och få så mycket så att säga, kunskap om organisationen och tekniken, plattformen för att kunna gå till ett nästa steg. Och det är ju att jag ska gå in på mognadsanalysen först, ska beskriva den också. Det ska jag också berätta om, för den är viktig i det här fallet då. Och mognadsmodellen som vi pratar om, den handlar ju om den handlar ju om var är vi och var ska vi någonstans. Och det betyder ju att det finns, jag ska gå igenom fem steg snabbt här i modellen. Men det innebär ju att vi är alla olika. En del har ju kommit ganska långt. Och vi har ju märkt att en del har ju inte kommit någon vart. Och då kan man säga att de som är inaktiva är ganska, de kan ingenting om tillgänglighet. Det finns ingen medvetenhet. Och det finns inte egentligen man har inte erkänt att det finns ett behov överhuvudtaget. Och då skiljer man sig då när man går i ett steg två i mognadsmodellen. Ja, där är man medveten. Nu har man förstått att det här måste vi faktiskt göra någonting åt. Det här är någonting vi måste börja med, men vi har inte börjat. Men vi vet att vi ska börja. Och då går man till det tredje steget. Ja, där har man satt igång och göra saker. Man är medveten och man har börjat agera, men det finns egentligen ingen tydlig plan. Utan man gör saker, vilket är väldigt bra. Och här är ju väldigt många idag. Framförallt inom offentlig sektor. Det görs det mycket aktiviteter. Och sen när man då går upp i det fjärde steget då, som heter integrerad integration. Där börjar man då ha en tydlig plan. Man integrerar det med andra delar i organisationen. Det fungerar, det börjar sprida sig, det börjar bli skalbart. För att sen på den femte nivån som heter optimera. Då är det integrerat och nu fungerar det. Och då går man så långt att man börjar titta på innovation. Kan vi använda tillgänglighet för att göra det vårt uppdrag? Kan vi sälja mer om man är ett företag? Kan vi skapa mer nytta för medborgarna om man är en offentlig sektor? Hur skapar vi innovation? Och då har vi gått igenom de fem stegen i mognadsmodellen. Och det man tittar på då när vi gör de här analyserna, om vi då tar nästa bild, så kan man då i sju dimensioner mäts då i en mognadsenkät eller en mognadsmodell. Där vi tittar på de här sju olika delarna. Det vill säga, vad är vi starka på och vad är vi svaga på? Vad borde vi jobba mer? Och så blir det en analys. Ja, men vi är på nivå två och vi ska till trean. Okej, vad gör vi då? Och då kommer vi in på nästa bild här. När man då vet vad vi är, hur växer man då till nästa nivå? Det är det som är frågan. Vilka beslut? Då använder vi då den här utvecklingsprocessen som vi då visade förut.
Och då går vi in till den. När vi då har samlat information så går vi förstås in på lösningsdelen här. Då börjar ni titta på, okej, vad hade vi för utmaningar? Hur bra är vi? Vad har vi för mognad? Vad har vi för tekniska system? Och då börjar vi göra en plan helt enkelt. Och co-creation betyder att det här görs tillsammans. Det här är inte bara någon som gör det, utan det måste ske bredare i organisationen. Det görs prioriteringar och det görs en färdplan. Och så sätter man tid, budget och resurser. Det är det här vi ska göra för att sen gå in i nästa steg då, som är genomförandet och monitoreringen. Och genomförandet, det handlar ju om att använda då den här verktygslådan. Ofta där, det är det här läget, då är det bestämt. Då har ni bestämt att ja, men vi har ju 4 stycken olika webbplatser i 4 olika länder. Och vi har e-handelsshoppen och vi har extra inloggat läge och betalfunktion. Ja, men vi prioriterar de här grejerna först. Ja, då vill vi göra analyser. Och så använder man verktygslådan för att göra det som ska göras. Och sen då går vi in i det som var reaktivt tidigare. Då blir ju det ett verktyg som vi väljer vid varje tillfälle för att skapa ett genomförande. Och sen så ser man då i monitorering. Och monitorering kan ju vara, det kan ske på olika sätt. Det kan vara att ni har byggt egna testmodeller internt, hur ni ska kolla innan ni släpper era förändringar. Eller det kan vara digitala automatiserade verktyg som hela tiden ligger och screenar och kollar, ser hur går det för oss. Och så korrigerar vi och så monitorerar vi hela tiden. Och när det är gjort då, i den här, det här är förstås lite förenklad modell, så kommer vi då fram till det som heter iterering eller iteration. Och då ser vi ju, har vi då utifrån den planen vi har gjort, har vi lyckats göra de förändringar, har vi gjort de korrigeringar, hur långt har vi kommit med våran compliance, om det var det viktigaste att vi skulle komma upp på en viss nivå. Vi säger att vi vill ha 80% nära compliance, är vi där? Vad var det i vårt arbete som var bra, vad var det som var dåligt? Det funkar inte med att jobba med de här verktygen, vi behöver använda de här. Och då är vi kanske, då kanske vi har gått ifrån medveten till åtgärda. Och sen då, när vi har gjort den analysen, så ser vi vilka stakeholders behöver vi. Ja, så vilka ska lära sig? Då kommer vi in i lärandemiljön för att behålla nivån då, så att vi inte sjunker nu, utan vi orkar hålla den nivå vi har kommit till, både när det gäller vår tekniska del som var ett syfte, men också organisationen. Är det fler som vet, när vi startar projekt, när produktägare ska skapa nya produkter, ställer de krav på tillgänglighet så att vi kan ta oss till nästa nivå och öka i organisationen? Och då kan man säga det, att där har vi ju det här är våran beskrivning. Ni känner igen komponenterna här. Vi flyttar oss, vi har de 5 olika nivåerna av mognad. Från varje nivå så har vi en utvecklingsprocess, en iterationsprocess där vi jobbar i alla stegen. Vi går igenom det vi har lärt oss. Vi förbättrar det som vi tyckte att vi var dåliga på. Vi använder de verktyg som vi behöver. Vi lär oss använda verktygen för att vi ska kunna bli bättre när vi går till nästa nivå. Och i det här så är det just lärandet är det viktigaste. För det är där som ni skapar ert oberoende och självständighet. Och där det här blir en del av kulturen. Och det innebär att hela informationsprocessen är en jätteviktig del. Och min erfarenhet, jag har jobbat som managementkonsult i så många år, det är att det som vi ofta glömmer när vi driver den här typen av projekt, det är att vi är så fokuserade på att genomföra projektet så vi glömmer att kommunicera under tiden medan vi skapar förändring. Vi kommunicerar, ja, nu har vi en webbsite klar, istället för att kommunicera under webbsajtens arbete när vi utvecklar den. Berätta för andra varför ni gör på ett visst sätt och hur ni gör det. Det är det bästa lärandet. För när det väl är gjort sen, då är det oftast aha, och sen så var det inte så mycket mer. För det är för jobbigt att berätta allt i slutet. Så att den här förankringsprocessen kopplat till det konkreta lärandet, det är det som är framgången.
för att skapa en kultur. Att tillgänglighetsresan blir inte bara en resa för att bli tillgängliga, utan tillgänglighetsresan är ett verktyg för att stärka den kultur som ni så att säga lever i varje dag. Och för dem, alltså, det finns många sätt att beskriva kultur, men jag vill ändå så att säga, på det sättet som jag hörde en klok expert inom kultur beskriver det så här, att kulturen är det sätt vi möter varandra, de mönster av ageranden som vi har när vi ska leverera vårt kundlöfte till våra kunder. Det som vi lyckas åstadkomma genom att vi möter varandra som människor och hur vi beter oss, det är den kultur som vi har. Och det är det som skapar den framgång som vi har i vårt kundlöfte. Och det här med tillgänglighetsresan då, att jobba med digital tillgänglighet, det är ju en del i digital inkludering. Och digital tillgänglighet är en mänsklig rättighet som vi måste alla tillsammans jobba hårdare för. Och det måste gå fortare än vad det har gjort. Och då vill jag bara avsluta med de framgångsfaktorer som ändå så att säga, gör att vi kan lyckas med ett sånt här ganska komplext projekt. Det här är ju inte gjort på 3 veckor. Det här kommer att ta resten av er verksamhetslivstid. För det här är inga projekt. Det här är en process. Det är en resa. Det är ongoing every day. För plötsligt så ändras organisationen, omvärlden, standarder. Vi lever i en totalt volatil värld. Och då innebär det att för att det här ska lyckas så får du inte handla om enstaka individer som brinner under en tid. Och så lämnar de verksamheten med sin kunskap. Utan här handlar det om att förankra. Vi måste lära oss vad vi kan. Vi måste lära oss hur intresserade vi är av att bli bättre. Vi måste sen definiera så att alla har någonting att förhålla sig till. Ja, men så här bra ska vi bli. Det räcker för oss om vi bara är compliant. Om vi bara håller lagkraven, då räcker det för oss. Men så finns det andra organisationer som säger det. Compliance, ja, men det är den lägsta nivån. Vi ska vara en förebild för andra bland kommuner eller kommunala bolag eller e-handelstjänster. För vi ska visa, det ser vi som en konkurrensfördel. Då måste det tydligt skapas i en policy och sättas ner så att andra som kommer in i organisationen kan läsa och förstå hur bra vi ska vara och var vi är på väg. Och då förstår ni att det här med att tillsätta resurser och prioritera blir en ledningsfråga. För det går inte att hålla på i flera år om det inte finns ett stöd. Och då måste det ges mandat till ett antal aktörer inne i organisationen som får driva det här. Och det är kopplat till nyfikenhet av er alla. Alla de som jobbar i organisationen. Vi måste inspirera de som finns i organisationen att tycka att det här med tillgänglighet är ganska coolt. Det skapar fördelar. Är man ett företag, ja då kommer man ju förstås sälja mer. Om man har en tillgänglig sajt, det vet vi. Investerar man $1 får man $100 tillbaks. Det fanns en siffra som eBay, kan vara intressant för de som inte har sett det, men eBay menar att om man nu är ett företag i e-handelsområdet, att den målgruppen som man idag definierar som funktionsnedsatt har en köpkraft på $8,000 miljarder per år. Och den växer med 14% per år. Och det är bara 10% av de företag som säljer digitalt som har en strategi för att sälja till den målgruppen. Så det finns ju många anledningar. Och om vi då tittar på offentlig sektor där vi inte, så att säga, där vi inte räknar pengar som nytta, men däremot där vi har ett uppdrag att lösa. Vi har ett uppdrag att ge service till våra medborgare och kunskap. Om 36% inte kan använda de digitala tjänsterna på grund av att de är otillgängliga, gör vi det rätt, ja då kommer vi bli bättre att leverera. Vi kommer uppnå våra mål. Vi kommer inte behöva ha så mycket kundtjänst. Det kommer inte bli så mycket felhantering. Så att all den nytta vi skapar i våra perspektiv genom att skapa nytta, ekonomin, de legala kraven. De legala kraven är egentligen någonting vi ska vara tacksamma över. Därför att det ger oss någonting att mäta emot. Vi vet, blir vi bara så här bra så blir det bra.
Och då får vi nytta av den. Och framförallt då, och det vi inte får glömma, it's the right thing to do. Det här är en mänsklig rättighet och alla ska vara med i matchen. Så enkelt är det. Tack så mycket. Så där. Tack så hemskt mycket, Lennart. Det var otroligt intressant. Ska vi se om vi har fått in några frågor i våran Q&A. Jag har försökt under tiden här att luska fram om jag kan avaktivera chatten, vilket jag inte lyckas med. Så att, ni får jättegärna ställa era frågor i Q&A. Och för er som har mer specifika frågor, exempelvis vad gäller eran organisation eller om specifikt er avdelning med någon utmaning, så skicka gärna ett mejl till oss så besvarar vi den där vi kan. Tar vi ett möte och diskuterar er situation eller er fråga. Som sagt, vi delar med oss av den här presentationen för vi, eller kanske inte alla sidor, det är mycket text. Och så här, men vi gör en summering av den och skickar med för de som är intresserade. För det är ju ändå så väldigt viktigt för oss att dela med sig av kunskap och att vi alla tillsammans gör vårt digitala samhälle bättre. Där alla får både vara en del av den och också ta del av det som man har rätt till. För att vara en individ, en självgående individ framförallt. Vi har inte fått in några frågor, det verkar vara kristallklart, Lennart. Har du någonting du skulle vilja säga eller dela med dig tills vidare? Vi har några minuter kvar, annars så tänker jag att vi kan ge tillbaka lite tid till våra kära deltagare. Ja, det som kan vara intressant, bara rent statistiskt, siffror brukar vara populärt. Och jag måste ändå säga, när jag tittar på inkluderingsbarometern då, som vi har gjort då för offentlig sektor, jag tycker ändå det är lite, även om det är nedslående att det inte är fler, så men, nu tittar vi på dem som är med som då hade så att säga ett fel, två fel och tre fel, så kan man ju ändå säga att det är 30-40% som inte har jättemånga fel. Och det tycker jag att vi ska ge en eloge till offentlig sektor för det arbete som görs. Mm. Och det är klart att det har ju varit lag en längre tid. Så att säga, inom, och vi har ju inte ens lagstiftningen i den privata sektorn ännu då. Men vad vi gjorde då, vi gjorde en genomlysning, en liknande inkluderingsbarometer inom e-handel förra veckan, när vi tittade på 400 e-handelsbolag och retailbolag i Sverige och gjorde exakt samma mätning som vi gjorde då för inkluderingsbarometer på 400 aktörer. Och där var det två som klarade sig av allihopa. Och där kan man se då fördröjningen att om det inte blir lag och om vi inte tvingas så händer ingenting. Så det ska bli spännande att följa den utvecklingen de kommande åren och se om vi kan få med den privata sektorn i takt med att lagstiftningen utvecklas och vi vet mer om tillsynsmyndigheten. Men å andra sidan kan man säga också att flera stora internationella bolag, även sådana som vi har förmånen att jobba med, har ju verkligen tagit sats för att vara klara till 2025. Vi har fått en fråga relevant till just det du berättar. Har ni några exempel på företag som är bra på att arbeta med tillgänglighet? Ja, det vi har. Vi delade ut Funkat till Inclusion Award förra veckan till Kronas alla Sveriges myndigheter. Ja, just det. Man tar på företag. Nästan alla var guld. Ja. Det var myndigheter var ju 20% ungefär som hade guld. Mm. Men inom företagssidan, vi hade ju tre så att säga, slutkandidater till vårt pris, Funka Digital Inclusion Award, i retail och e-commerce. Och där var det Kronans apotek som har gjort ett bra jobb. Och när vi gjorde mognadsanalysen på dem så kunde man ju tydligt se att vissa områden hade de gjort ett väldigt bra jobb. Framförallt förankring, utbildning. De hade tagit liksom ett större grepp och dessutom kommit en bra bit på väg. De var inte perfekta, men gjort ett bra jobb när det gällde så att säga, den tekniska delen. Och samma sak med Folksam. Hade gjort ett bra arbete. Och Dina Försäkringar. Mm. Så det är väl tre så att säga, som har kommit en bra bit på väg. Och vi tittar ju som sagt inte bara på hur sajten ser ut, utan vi har ju också använt mognadsanalysmodellen för att se vad finns det för engagemang, vad finns det för framtidsplanering för att ta det här till ett nytt steg.
Vi har även fått en ny fråga. Lite flera frågor i en, men den är ganska relevant för alla, tror jag. Jag tänker inte läsa upp namnet eller företaget, utan jag läser frågan som lyder: jag funderar kring genomförandet och att tillsätta resurser. Tycker jag också, eller det är en liten oklar fråga i hens organisation. Tycker också det svängt lite fram och tillbaka kring om det behövs mer utpekade roller eller om att en viss del av ordinarie arbetsuppgifter ska läggas på tillgänglighetsarbetet. Har vi några tankar kring det? Absolut. Alltså, ska vi ha utpekade roller eller ska det ingå? Och hur du som har en HR-bakgrund och en kunskap, hur känner du? Nej, men jag tror att det är så här att det viktigaste är att inte ni bygger en städavdelning. För då kommer ni få gå runt och städa överallt. Och vad jag menar med det är att, jag brukar ta metaforen Disney i Florida. Där har de 15 000 anställda och alla städar. Så grunden är att det finns inte en städavdelning som ska sköta alla andras jobb. Däremot så måste det byggas under fallet antal år framåt, skulle jag säga, att man bör ha någon som leder arbetet om att bli tillgänglig. Men man behöver inte vara tillgänglighetsexpert för att göra det. Alltså det är klart att det är bra om man kan ämnet, men det handlar inte om att, oj, nu har, att man ska anlita sig internt. Va? Utan det här handlar om att sprida ut det på många. Men det måste finnas några som leder, lite champions i början. Det tror jag. Och jag tror att det behövs en eller en liten grupp som har kontakt med, så att säga, externa aktörer inledningsvis. För att sen, så att säga, för att teach the teacher. Så. Men inte, det är mitt råd, bygg inga städavdelningar. Mm. Och vi har även fått en annan, just när det gäller det här mandatet och incel, när man har fått förankringen. Så när vet man att man har sålt in tillgänglighetsarbetet hos ledning och chefer? Vilka effekter kan man förvänta sig? Alltså då tänker jag att det är en mottagande roll här som frågar. Ja, det bästa sättet är att göra en budget som är för hög. att man ställer ett antal krav. Och då får man ju se om det är snack eller inte. Det är ett bra sätt att få reda på om det verkligen har förankrats. Det är ju en viktig del. För till slut kommer det, eller ofta kommer det ner till dels pengar. Men det handlar också om vem, så att säga, som blir motpart. Och vem äger frågan på ledningsnivå. Mm. Vad har den personen för mandat och intresse? Så där tycker jag ofta betyg. Inte i år, ta det sen. Eller om det är så att det är en stor organisation och man har när ni jobbar med Scrum och man har olika typer av sprintmöten och så hamnar det alltid längst ner på sprintmötet. Alltså, där kan man ju se hur förankrat det är uppåt i organisationen. Mm. Men jätteintressant. Jag tycker själv det här är en sån intressant fråga och det är väl därför vi jobbar med det också. Jag tycker klockan är 13:40. Vi har inga fler frågor. Jag ställer frågan en gång till. Om det är någon som vill någonting så får ni gärna mejla oss på hej@funka.com eller via vår webbsida. Jag kommer att mejla ut till er som har deltagit en uppföljning så att ni kan alltid skicka frågor tillbaka mer privat om det är så. Samt att ni får en sammanfattning av dagens dragning. Och ja, eftersom vi inte har några mer frågor så tänker jag vi avslutar där och önskar alla en fantastiskt härlig helg. Och tills nästa vecka så är ni inbjudna igen på fredag och då pratar vi EID med en leverantör. Så in på vår webbsida, boka upp er på nästa fredag där vi pratar om tillgänglighet med inloggningsförfarande. Ja. Tack allesammans! Skön helg, hej då! Ha det fint, hej då!